Hej, välkommen till Fornells RC. Tänkte visa litet projekt jag håller på med. Det kommer inte bli jätteutförliga filmer på det här projektet, men jag tänker jag ska visa grunddelarna här. Det ska bli en Traxxas slash 4x4. När det är klart. Jag har köpt allting nytt i påsar så att säga. Så det blir som att bygga ett kit egentligen. LCG-chassit har jag unboxat några gånger och pratat om tidigare i min kanal. Det är låga chassit, all plast och det ingår så att man bara byter fram och bak om man redan har befintligt. Supersmidigt. Det utgår jag ifrån. Här ser vi exempelvis en liten aluminiumgrej. Jag är inte så jättestort fan av aluminium, men här tyckte jag det var snyggt och hållbart. Bra ställe att ta istället för plast. Här är ju servoräddaren, fjädern som ska tas mellan, inte den plastdetaljen. Så där är bra med aluminium, anser jag. Där är lite grönt. Grönt tema på centerlivlinan. De här stagen har jag köpt. Respektive fram, bak och styrning. Och sen har jag köpt RPMs färgade. RPMs plast är segare än Traxxas och Armas originalplast. Och alla andra tycker jag också. Jag tycker RPM är väldigt bra. Vissa gånger kan den vara nästan väl seg, men här är det lite för jag tycker det är roligt att det är grönt också. Men jag hade de här redan. Så då har jag alltså köpt de här, skruvat av och kollat så att det blir åt rätt håll. För de här justerar man ju med en liten mejsel ut och in då, så att det blir rätt beroende på vad man har för kula där då. Men det får man se till att tänka till så att det blir rätt. Jag har nya helt fabriksbyggda diffar. Fram och bak en pinjon 5 mm. Kommer in på elsystemet strax. Lite roligt med gröna muttrar. Jag har köpt en centerdiff. Den här kom väl, tror jag faktiskt, när Hoss presenterades. Så är det den diffen som håller för 3S aluminium. Nya fjädrar till mina GTR-dämpare som jag har bytt olja och fixat. Fyllt upp dem med 40W-olja. Team Associateds olja som jag alltid kör. Där är de. RPM fram- och bakbumper. Svarta. HD-kittet från Traxxas för Hoss slash och Rustler. Det här innehåller drivaxlar, torn och mycket och lite andra grejer. Finns lite olika färger, givetvis tog jag grönt eftersom det är, jag har börjat på det gröna temat. Jag har även bärarmar någonstans. Vi ska se vad jag la dem. Där hade vi ju faktiskt en låda till med lite grejer vi kan gå igenom. Nu köpte jag ju den där gröna. Jag tänkte inte riktigt på det. Jag hade faktiskt en Tekno drivaxel redan. Som jag tänker använda istället för den gröna. Tror jag i alla fall. Men det var bärarmarna jag skulle visa. Traxxas HD-bärarmar, de gröna. En sån liten för att hålla motorn. Som har ett tema med grönt. Där har vi RPMs No Clip. Nu finns ju Traxxas faktiskt med också ett sånt system. Men det här är en gammal RPM-produkt som är lite skala också. Det ser ut som fläktar bak på. Den ser inte mycket ut här, men det är ganska coolt när det är monterat. Och då blir karossen clipless. Så, elen har jag tänkt att köra en 3665 motor, 3200 kW. Det är ju 3500 kW ordinarie i slash. Så den är lite mindre kW, därför har jag köpt ett lite större pinjon. Jag vet inte var den tog vägen nu. Något hack upp mot original. Och EC:t. Jag ska faktiskt ärligt erkänna att egentligen ville jag haft ett max 10 Generation G2 140 ampere, men det var slut på Autopartner. Så jag tog det här istället 80 ampere och det kommer räcka
Eftersom jag kommer köra max 3S i den här så kommer det funka bra. Men hade det funnits 140 ampere ESC hade jag faktiskt köpt det. Och det här är sensormotor och sensor ESC. Det kommer lite separata unbox på de här sen. Men det var själva projektet. Och jag har en ny olackad kaross till det här. Så det, ja, jag kommer som sagt inte posta jättemycket detaljerat, men jag ville bara visa lite allmänt så vad delarna till det i alla fall. Och jag tror att vi nöjer oss där som del 1 med Traxxas Fornells RC Edition/4x4. Ha det gött! Hej!